God lunch. Snart 20:11. Jag har inte precis sigit upp. Det har jag inte. Men jag har sigit upp för en timme sedan. Och många slängar tror jag det blev. Jag kollade på klockan. Men jag var liksom bara så. Jag har legat så här länge. Men jag skulle ha nästoppar. Mina nästoppar är slut i stora rummet. Så jag får ta. Nästoppa. Skulle faktiskt behöva. Nu för det är så konstigt. Kvalmet. Det lät konstigt. Det lät som att det skulle regna. Alltså. Ja, men det var nog min vask. Som pålade lite lätt. Efter jag hade spolat med vatten till min vattenflaska. Jag är ju lite så. Just jag skulle ha det också. Jag måste ha kallt vatten. Och jag ska ju snart beställa mig en ny vattenflaska från Airwrap. Det är så jäkla skönt. Jag säger snart. Fast det, alltså det är egentligen inte snart. Jag tror inte det blir denna månaden. Det tror jag inte. Den ska jag till köket. Jag ska hämta ström till den. Inte så mycket procent på den. 15. Så jag tror inte den orkar med då. Om jag inte laddar den. Så jag tänkte. Jag tror att den behöver en timme. Att ladda. Så. Jag vet tillbaka igen. Jag tänker så här. Att jag kör. Bara dem till min klocka faktiskt. Så där har jag sladd till klockan. Men jag tror jag har det i storrummet också. Säg inte att jag ska bli sjuk nu. Jo, där är den. Yes. Och jag satte inte mig ner innan heller. Nu ska vi se här till fläkten om den behövs. Jag inte till min astma. Alltså, det är skönt att det är varmt. I lägenheten. Men det är ju inte minusgrader än. Hur många grader är det idag? Det är 20 grader ute nu. Moln. Så det är inte konstigt att det är varmt i lägenheten. Att jag vägrar. Ja, det är ju inte jättekallt på balkongen. Det kan jag ju inte säga. Men det är skönare på balkongen. Måste jag göra såna. Ja. Gud. Det står nu, ja, men det blåser ändå lite precis. Så det står inte stilla så. Den här ploppen bakom på telefonen är så jäkla skön. Den är så skön. Och jag brukar få ont i mitt lillfinger när jag håller så på sidleds. Jag redigerar en video. Jag ska göra det nu också. Så jag ligger lite steget före. Jag ligger så långt efter jämt till nutid. Så att ni får ta det som det är. YouTube brukar säga till mig när jag lägger ut för många videos. Alltså liksom. Jag ska inte göra det. Jag ska inte lägga ut för många videos. Jag får alltid någonting av det. Jag skulle kunna sitta här ute idag. Men sen är det skönare. Att sitta i soffan. Alltså jag måste fixa här ute också. Jag måste fixa en soffa här ute också. Så jag kan känna liksom. Om ni ser vad det är för någonting. Det är mina gamla skor. Det är tofflor och sen är det skor där. Jag vet inte i vilken ordning. Jag ser inte det själv i kameran. Men här vill jag ha en liten. Här vill jag ha en soffa här. In i hörnan. Och längs med här fram till dörren. Så jag kan liksom. Och det är igen. Jag vill ju ha den lite högre upp. Så den kommer här. Alltså det gör liksom ingenting. Att den kommer lite hög upp här. Men sen när jag kollat på utemöbler. Jag behöver inte ha det med ett inglasat. Så det är ju inte någonting sånt. Och jag har inte jätteofta öppet det heller. Så liksom. Jag vet inte vad jag ska göra med gardinerna nu. Och det är så svårt. För detta ljuset här hade jag inte klarat av om jag hade. Haft ner rullat haj.
Eller upprullat menar jag. Det hade, jag hade suttit och kisat. Jag hade mått jättedåligt av det. Men det ser väldigt mörka. Jag kanske ska ha två uppsättningar av gardiner här ute. Så jag kanske ska ha lite ljusare nu. Så det tar mer in lite mer ljus. Men nu måste jag ju tända lampan där inne. För att annars blir det inte bra. Blir det för mörkt där inne. Det är en tanke, absolut. Och ja, det är vanliga hederliga gardiner. Jag är lite inne på här i mitten. Det är en hel lång där och där är en hel lång här. Där i mitten sätta upp. Där jag sett på Ikea. Att det finns en julgran på en sån gardin. Jag vet inte om den är pyntad eller om det är bara en gran. Jag vet faktiskt inte. Men jag tänkte faktiskt ha den hängande här. Och kanske sätta i någon sån slinga i. Med lite nålar och sånt. Det hade varit skitfräckt. Och sen haft det på. Med sån. Med batteri. Och de slingorna är ju rätt långa också. Jag har en lång, jättelång slinga faktiskt. Och den blir inte varm. Den blir inte varm alls. Så det skulle man ju kunna. Så det hade varit skitkålt. Och kan man ha haft det till strömbrytare. För jag har ju ström här någonstans. Så det vet jag. I know. Men jag vet inte var jag. Jag ska ha ström. Då är den kanske där borta då. Det kan inte vara här. När jag tänkte det, då hade de ju varit dumma i huvudet här. Jag ska ha ström här ute. Alltså jag har sett ett uttag här. Vill jag minnas? Eller har jag drömt? Jag har drömt det. Nej men det skulle jag. Den slingan använder jag ju inte heller. Det hade varit så fräckt. Nu ska vi se här. Den sitter ihop där med den. Men det gör ingenting. Det är bara till att mecka med det. Ja. Nej, för de klämmarna sen ska jag ju ta av från krokarna. Och sen ska jag sätta nya krokar på den nya gardinen så att säga. Annars blir det bara pilligt. Annars blir det bara och jävligt omständigt. Och jag kan ju säga direkt här och nu. Att mamma kommer att tänka det omständiga. Att hon vill ta ner bara gardinen och låta klämmarna vara kvar. För mig blir det ju omständigt. För då måste jag ju börja. Visst det kommer vara. Vad heter det så. Märka efter klämmarna. Absolut. Men stå och pilla med det. Så blir det lite snett. Och så blir det nej. Och de klämmarna kan man köpa på. Där också. Det finns väl vid gardinerna tror jag. I påse. Så liksom. Och kolla på ljusare gardiner. För solen är inte framme så jättemycket länge. Bara för det så kommer den fram ordentligt. Får jag rulla ner ändå? Aj, min rygg. Jag ska inte klaga över att jag har ont i min rygg. För att jag har legat så länge. Men det är för att jag har legat så länge. Och så ska jag sätta mig ner i soffan också. Mm. Och jag måste ta ut mat från frysen. I'm coming back. Så, då är ju klockan på ladd. Jag har tagit fram mat. Det blir kasslor idag. Det ska faktiskt bli gott. Men jag vet inte vad jag ska göra det med. Därför att jag har inte mycket sallad. Gurkan är slut. Tomaten är inte jättegullig. Och lite så. Och jag tänker gå hem imorgon om det är bra väder. Eller uppehåll som det är nu. Och sen gå in och Coop och handla. Men jag är lite så. Vad ska jag ha för ryggsäck? Den Nike-ryggsäcken som jag brukar ha när jag bara ska till jobb och bara ska hem liksom, oavsett buss eller gående. Den är för liten. Jag kan inte packa mat i den. Kan inte göra det. Och sen har jag fjällrävsryggsäcken, den stora. Den är skitbra att packa i. Men den är jättedum när det inte är någonting i den. Och sen har jag min röda ryggsäck som jag har älskat över allt annat. Alltså liksom
Chips pommes frites. Det är konstigt att jag inte saknar den mer än vad jag egentligen känner att jag bör göra. Men den är för stor. Jag går bara med tom ryggsäck överlag. Jag har inte så mycket skit jag asar på. Och det är egentligen skönt. Jag har liksom min kylväska till min aeroflaska för att hålla den kall. Jag har en extra vattenflaska ute på för att ha den nära för att kunna dricka när jag vill. Nej, alltså jag vet inte, det är lite så. Det blir för mycket ryggsäck helt enkelt. Den är ju skön på så sätt, den röda ryggsäcken, att den sväljer väldigt mycket. Och om jag behöver ta av mig både jacka och tjocktröja, piece of cake, jag får ner det i ryggsäcken, inga problem. Inga problem alls, men det är bara det. Jag vill ju packa mer i den för att få tyngden. För att annars, jag vet inte, det känns bara onödigt att ha den på sig när jag inte kan packa i den. Jag köpte ju en mindre ryggsäck hemma och ha till mamma. För jag ska ju komma med handbagage. Och jag kan packa handbagage både i den röda ryggsäcken och i den nya ryggsäcken som jag köpte nu i somras. Den militärgröna tror jag det var. Jag kommer inte ihåg den för jag har inte använt den. Jag försökte ju mecka med den men limmet funkar inte jämt till den situationen. Jag har köpt annat lim nu så jag ska faktiskt försöka mecka med det sen. Jag ska inte ner till mamma jag ska ner till mamma slutet på månaden som vanligt. Som vanligt. Jag vill verkligen åka tåg denna gången. Jag vill faktiskt, för mamma kom ju nu denna omgången. För jag kände att jag orkar inte efter semestern. Jag måste komma igång med jobbrelaterat. Jag måste hitta mitt liksom. Jag skulle ju träffa M som avbokade tiden. Alltså liksom, ja. Och nu får vi boka om. Jag ska ringa, smsa henne på måndag. Alltså det är sådana små detaljer. Alltså, det stressar mig inte så. Det är bara det att jag har lite mycket just nu. Jag vill ha en sak att göra om dagen. Så nu är jag nöjd. Sms är inte jättesvårt. Det är inte. Jag blir skitirriterad när inte folk liksom när man smsar. Du behöver inte messa till mig exakt samma sekund du har fått ditt sms från mig. Men smsa under dagen i alla fall. Det kan du. Det går jättebra. Om det är så att du messar 8 på kvällen. Ja men messa 8 på kvällen. Men kanske inte klockan 12. För då har jag kanske somnat. Och jag vill kanske ha svar innan 12 på natten. Alltså liksom. Ja. Men inte höra av sig alls. Alltså. Ja. Nej. Jag messa. Jag fick. För överförmyndarnämnden en mail om att det kunde gå igenom så att min kontaktperson blev god man. Fick jag klockan 2 och då låg jag här och vilade. Så jag såg inte det förrän senare. Så jag tog och kopierade upp det, messade min kontaktperson om att jag fått svar på det. Och hon svarar senare på eftermiddagen. För hon kunde ju inte, jag bara messade. När det är sådana grejer, när det är liksom viktiga grejer ändå. Så får hon ta det när hon tar det liksom. Och jag känner ju lite så ibland att jag vill ju egentligen inte störa henne. Men vad ska jag göra? Jag vet inte hennes arbetstider. Jag vill inte störa henne egentligen privat om det inte är sjukt viktigt. Och detta är ju egentligen sjukt viktigt så hon måste veta vad som händer med processen jämte till situationen till god man. Så liksom. Men jag ska fixa först innan jag ska redigera. Och redigering kan jag göra ikväll. I så fall. Det är att kolla upp. Kolla upp. När jag ska klippa mig nästa gång efter denna gången.
det ska jag göra nu. Så gör lite för, i förväg jämte till vecka. Så får vi se, antingen blir det veckan före eller 2 veckor efter. Nu är jag 20% på min telefon, det var trevligt. Så, men detta får bli videon idag. Annars hade jag kunnat prata i det oändliga. Det blir kasslar som sagt, jag vet inte vad jag ska göra med den. Den ligger på upptinning i kylen, i vattenbad. Och lite så, jag ska bara sitta i min soffa hela dagen. Jag är lite beredd på att ta huvudvärkstabletter faktiskt. För min kontaktperson var ju lite krasslig när hon var här. Men jag kände liksom att vi måste lösa det med pengarna. Jag får ta det ansvaret om jag ligger i förkylning till helgen liksom. Jag får ta det. Men jag tänkte faktiskt ta någon huvudvärkstablett nu. Men jag har varit så övertrött så att jag har inte tänkt på... Om jag inte tänker på att ta huvudvärkstabletter, då är jag inte sjuk. Då är det liksom ingenting. Men jag har ju lite att göra som jag kan göra det. Jag är jävligt inne på att handla imorgon. Oavsett om jag går hem eller inte. För det var inte jobbigt att gå till Coop utöver promenaden. Det var inte, jag har bara varit trög. Så liksom... Och nu vet jag ju det. Nu vet ju, alltså liksom... Så att jag är ändå rätt taggad. Jag tänker den här grejen vi ska till. Jag vet inte exakt när det var. Men den höll på till 3. Man fick lov att lämna lite när man ville, när man kan det. Så man behövde inte vara där till 3. Så jag tänkte jag lämnar där vid 2:15. Sen ska jag... jag ska ju göra sån... köttsoppa med nudlar. Alltså det ska bli så F-gott. Jag har varit jätteduktig med kolhydrater denna veckan också. Nej men jag har varit skitduktig. Har jag slarvat? Ja, muffinsen dock. Har jag slarvat med. Men var det något annat? Inte vad jag kan komma ihåg. Då måste jag verkligen ha förträngt det. Eller så har det bara... Men inga kolhydrater. Jag är inte till matrelaterad som sagt. Mer än mina morötter. Men jag har inget val. Ja, i alla fall. Vi ses imorgon. Med ny uppdatering. Och... att jag jobbar imorgon, det är jättekonstigt att jag sitter här 11:00 liksom. What the fuck.